Då vi har fyra stycken som går vidare till sin eftertaktade final. Och vi vet ju att det finns snabba killar här, var både Marcus och Andreas tillhör dem. Sen har vi då Jakob som ligger på tredje plats här långt. Och så har vi ju 227 där. Marielle som ligger fint med på fjärde plats, som inte får fel här. Vi har Andreas som är riktigt fint här nu i sin semi. Stabilt utöver bopstrakerna här. Och efter det kommer Edman. Och så har vi då Lukas. Jakob menar. Och så har vi Marielle och Ludvig på en femte plats. Och ligger precis utanför finalplatsen här långt. Det är inte kul att bli femma hemma hittills. Härligt kämpat. Då var vi igenom semifinalerna och...